Vad fan, nu är det jul! Och vad gör den på julafton? Jo, en köper grejer, det är den livet går ut på. Man köper grejer varenda jävla julafton! Hej, hej, hej! Perfekt! Ha det bra! Måste ha en tv. Vi måste se på Kalle Anka på julafton. Innan vi sätter upp tv så måste vi koppla in en... Vad är du, Petra? Mm. Vi måste ha någon tändsladd. På ett uttag. Oh, jävlar. Jag har gjort så här, jag vill inte ha massa, vad heter det... Jag menar så här kablar och skit som syns. Så att här är strömmen då. Och här har jag en annan hörl som man kan ha nätverkskabel eller vad man vill ha då. Men jag kommer köra en annan tändkabel för att komma hemhus då. Så den går här och sen genom taket och sen ner i mitt serverrum där allting ska anslutas i någon slags god liten smet så här. Men först måste vi ha en eluttag då. De här tycker jag bygger lite för mycket så att tvn liksom kanske kommer hamna, den kanske kommer trycka emot så här. Så om ni har, vet om några eluttag som inte bygger någonting utåt så hade det ju varit jätte... Glad om ni kunde tipsa om dem. Jag brukar inte bryta strömmen när jag grejer, men eftersom det här är på YouTube så vill man ju föregå med gott exempel. Så därför så gör jag det nu då. Så där. Så det. Ska vi se vad det står här då. Antenn, tv, oj jävlar. Vi matar ju här. Det låter i taket. Det gick inte med den fete. Då får man ha en sån här istället kanske. Med en fjäder på. Som är lite mer, liksom, rörlig. Här har vi på lite glidmedel. Nu! Är jag framme? Ja. Fan. Så. Ska man ha en dyngbra tejp också. Och tejpa fast. Antennkabeln här i. Men det har jag inte. Vi får ta en vanlig tejp. Det finns ju säkert 1000 sätt att göra det här på som är bättre. Men när man är självlärd så lär man sig ju på det sättet som funkar helt enkelt. Och då blir det lite så här. Ja. Glider med den på. Oj, oh, jävlar. Men jag är inte inne än, lugn. Så. Det är det. Petra. Hur går den där låten? Varje fredag är det julafton. Det är julafton. Håll käft! Städa varje fredag. För nu är det jul. Tycker jag är kul. Det här är alltså en 86 tums tv. Jag hittar ingen större. Det viktigaste är att ha stort tv, störst tv av alla jag känner. Och då är det någon som kommer skriva och säger, ja, men min farbror han har en ännu större. Och det är lugnt.
För jag känner inte din farbror. Men hade jag gjort det, då hade jag haft en ännu större än vad han har. Det är så det funkar, vet du. Eller hur, Petra? Ja. Varje lördag ser TVN grannen har. Det tycker jag är bra. Jaha, men vad dum. Vad dum jag är. Vad bara gör du så? Perfekt, för det var därför jag skulle packa upp den här för att se fästet. Fästet som jag beställt, det är centerfästet. Passar upp till 42 tum står det här. 42 tum. Men jag vet inte. Jag tror det går ändå. Ja? Varför? Det är smart. Oj. Vad fan, har ingen bra bits för? Det här jävla eluttaget bygger ju så mycket utåt som sagt, så då får vi, vad heter det, ja, jag hade ju bara kunnat koppla ihop allting, men jag vet inte om försäkringen och sånt gäller då. Det är lika bra att ge fan i det. Alla sätt är bra utom de dåliga. Då är det jävla suddig att säga. Så. Så där. Jävla skit. Det här är ett så kallat tattarmäck. Kallar vi det för här i stan. Och då är det någon som kommer kommentera så här. Varför snackar du skit om tattare för? Nej, det gör jag inte. Det är någon annan som gör. Jag härmer bara någon annan. Jävlar, vilken TV! Den här TVn är alltså 86 tum, och för att visa ungefär hur stort 86 tum är så tänkte jag att jag ska jämföra. Jag kommer klippa in nu en, vad är det vanliga som man har? 55 kanske folk har, 65, 55 kanske folk har vanligtvis. Så här stort är 86, här är 55 tum. Då fattar ni, det är svårt annars att visa upp hur stort det är, för att min lins på kameran, den ljuger lite. Mm-hmm. Here we go. Where are you? Location. Jaha, det är en sån här. Jaha, det är en sån här. Kolla här, Petra. Petra. Det är bara så här om du ska trycka någonting. Nej. Men måste man göra så? Det är bättre än att hålla på som du sitter så här. Vänster, vänster, vänster om du ska skriva in ett lösenord eller söka någonting. There you are. Lösenordet får du inte se. Programmet. Autotuning. Jag vet inte vad det är jag har. Gör så då. Kom hem har jag. Nu vill vi se om vi hittar nö.
programmod hade vi sett Stukajdol. Ja, ja, ja. 172 program. 10 radiokanaler. Perfekt. Ja, ja, ja. Perfekt. Okej, Google. Släck vardagsrum. Jaha, det är Chromecast i, så då behöver jag inte koppla in någon Chromecast. Någon Chromecast. Välkommen tillbaka till en ny video. Eller vad är det du nu vill kalla det? Skitsamma. Okej, Google, tänd vardagsrum. Jag tänkte att det var väl allt för idag. God jul! Och gott nytt år till er jävlar. Ja, det var väl det. Till nästa video. Ha det bra. Hej!